Hej, jag heter Fatmir Soyemeti och idag ska ni få vara med mig på gymmet där jag ska visa hur man kan träna som blind. En man med träningskläder står i en idrottshall med gymutrustning i bakgrunden. Beskrivning av alla övningar finns under filmen. Här är en hantelställning och det är en hantelställning som är egentligen från 1 kilo ner till 10 kilo längst ner. Och de här hantelställningarna ser ju oftast ut lite som en pyramid eller vad man ska förklara det som. Där det är uppbyggt att de är lättaste vikterna är högst upp och de tyngsta längst ner. De står oftast i par, så du har en etta där och då har du en etta till vänster om den. Så det är två ettor liksom. Då vet man att jag har två likadana. Man får vara lite försiktig med de här ställningarna. De kan vara rätt vassa och det sista man vill det är liksom att fastna med ett finger, vet jag inte om ni ser kameran där, men med ett finger emellan där, för då kan man skära sig rätt så illa. Nu är inte ett kilo här så jobbigt, men det är ju mycket värre om man ska ner liksom till de tyngre vikterna och lägga tillbaka dem, så man får ta det lite försiktigt när man lägger tillbaka dem. Alltså med hantlar kan man ju göra väldigt mycket. 2, 3, vi tar dem här för att kunna visa. Övning 1 med hantlar. Jag kan göra väldigt många övningar och många som inte ser har ju mycket problem med axlar, bröstrygg och mycket sådana grejer. En enkel bra övning är om man tar 2 stycken vikter, behöver inte vara så tunga för den här övningen är ganska tung ändå i sig. Har dem framför sig med tummarna inåt mot kroppen och knogarna rakt framåt. Titta rakt fram, sträcker på sig, blir helt rak i kroppen. Ta ett djupt andetag, håll andan, lyft rakt uppåt med raka armar, upp till axelhöjd, håll där en stund och ner igen. Och det här jobbar då man med framsida axel ganska mycket. Den här övningen är det många som har problem med eftersom man oftast har ganska svag muskulatur just i denna. Övning 2 med hantlar. Sen kan man göra sidolyft. Då håller man med tummarna inåt mot sidan av kroppen, mot höften. Knogarna pekar nu rakt utåt. Sen lyfter man på armbågarna som att låtsas att du har 2 snören. Som att du är en sån här, docka som... marionettdocka som någon drar i snörerna på, fast det är bara, de sitter bara på dina armbågar. Så lyfter du armbågarna upp där en bit precis strax över axelhöjd och tillbaka igen. Och nu jobbar du med axlarna liksom mitt på mer. Rakt upp. Precis. Och så kör man en 10-12. Märker man att det är för lätt när du har kört 12 stycken, då ökar du i vikt. Och märker du att aj, det är skittungt, vi är 7 redan, sänk vikten. Försök nå 10-12 och så kanske 3, kanske 4 set. Övning 3 med hantlar. En annan övning som man kan göra, det kallas för flies. Och då vänder jag mig lite åt sidan på er, så nu har jag min högersida mot er. Då böjer jag mig fram som ett L. Och vikterna är rakt ner, armarna hänger rakt ner under mig nu. Och jag står som, med ryggen som ett bord ungefär. Och då lyfter jag på vikterna rakt ut som en fågel. Och jobbar jag mer med baksida axlar här istället. Ner, upp, håll fast en stund, ner igen. Upp och ner. Upp och ner. Övning 4 med hantlar. Så kan man ju köra biceps curl och då står man helt enkelt rakt upp och ner, tittar rakt fram, håller vikterna så som vi höll på sidorna innan med tummarna in mot höften eller utsida ben och sen vrider man upp vikterna upp mot hakan, mot liksom framsida bröst. Och nu pekar tummarna rakt bakåt från mig sett. Så själva hanteln går i en halvcirkel liksom upp och ner. Upp, halvcirkel upp och ner.
upp och ner. Det är en ganska bra bicepsövning om man vill lägga till den. Sen när ni känner efter, lägga tillbaka den. Tänk på att vara försiktig. Ibland har man så tunga hantlar så att lägga tillbaka dem så blir svårt. Det jag brukar göra då, jag sätter ner ena, känner efter var det är plats med min lediga hand och sen för in och sätter handen på sin plats. För det kan vara bra att, liksom att använda den lediga handen till att känna var det finns plats. Var det är ledigt. Så att man inte gör något dumt.